Finns det något som Ratchet och Rivet har gemensamt? De är bägge väldigt handlingskraftiga. Till skillnad från mig, som alltid snöar in på detaljer. Och du önskar att du var bättre på det? Kanske inte alltid. Men det vore skönt att inte behöva oroa sig så mycket. Den känns lättare än luft. Ah, Clank! Jag tror jag vet hur jag kan hjälpa dig med ditt lilla snö in på detaljer problem. Du måste bara tro på dig själv. Om det är en sak jag lärt mig av min far, är att man kan komma långt bara man låtsas att man vet vad man gör. Det och att ta med vaskrensaren. Hej! Borde vi kunna använda hissen? Dags att bryta lite faskvarts. Nästan framme. Använd borren, ta faskvartsen, reparera dimensionatorn. Om jag inte får en chans till att säga det. Tack. Bli inte blödig nu, Bulten. Vi är inte klara än. Jag kan inte låta bli att tänka. Vad? Vi vet fortfarande inte vad som hände med Bizarre i din dimension. Snart så. Då hindrar vi det som har hänt i den här dimensionen. Ingenstans att gå! Jag kan inte låta bli att tänka. Vad? Vi vet fortfarande inte vad som hände med Bizarre i din dimension. Snart så. Då hindrar vi det som har hänt i den här dimensionen. Jag kan inte låta bli att tänka.
Vad? Vi vet fortfarande inte vad som hände med Blizzard i din dimension. Snart så. Då hindrar vi det från att hända i den här dimensionen. Hoppa åt sidan. Ingenstans att gå! Låter jag plocka upp en... Och lyssna! Lyssna längre! Närmar vi oss huvudborren. Wow. Jag har drömt hela livet om att använda en borr som är 100 gånger större än mig. Alltså, det var väldigt specifikt. Specifika mål är mål man kan nå. Jag har dechiffrerat meddelandet från andra sidan. Lyssna! Äntligen. Mottagning. Hör på. Sätt inte igång borren. Redan skadar den. Borren förstörde vårt bizarr. Va? Men vi satt ju precis igång den. Nej då. Ta skydd! Nedstängning! Aktivera! Jag kan prova en fjärrnedstängning. Jesus, inte bra. Ta mig! Jag tror att du älskar din enorma maskin. Jag har ändrat mig. Svävade borrstrålen. Jag banker ut den i hammaren. Ja, för. Försiktig. Ja! Nu igen. Vi måste återvända till den andra dimensionen fort. Ingen höjdare. Hur får du krossa vår kejsare?
inte! Den ska inte dö! Vad är din plan? Transportskeppet. Det är stort och tungt. Och fullt med bränsle. Det är farligt nära att vara en bomb. Eller, om vi kraschar in i borren kan vi rubba den och förhindra planeten från att gå i bitar. Normalt skulle jag säga att du strider mot reglerna. Men postapokalypsen är runt hörnet. Kör på! Okej. Håll i er! Tänk att din bästis Jim är här. Snälla, dö inte. Jag raderade alla mina ledsna ljud så fort du blev bästisar. Inte nu, Jim. Önskar att jag kunde spela upp ett ledset ljud. Nej. Ja, det kanske inte är så illa som...